Ja, det känns i luften igen som det är en fortsatt Las Vegas-stämning. Lotteriövningar hela dagen. Det är svårt att säga vad det är egentligen som driver. Är det rubrikerna eller är det grundläggande fakta? Eller vad är det för någonting? Det går inte att få reda på. Men när vi journalister går runt här och diskuterar med handlarna och de ser lugna och sansade ut trots att indexen faller kraftigt som det gjorde här under gårdagen. Igen, när man pratar privat med dem så är det enbart en sak. Glöm det där med Europa, säger de. Det är Facebook nu som det handlar om igen. Och så ler de. Och det gjorde de hela dagen. När det var en timme kvar av handeln, då bestämde man sig för att berätta lite för oss journalister att New York-börsen har haft en mycket, mycket informell kontakt på mycket låg nivå med Facebook-ledningen. Om att Facebook kanske skulle kunna noteras här på New York-börsen. Man gick också samtidigt väldigt snabbt ut och dementerade allt det här naturligtvis. Men vi som går runt här när vi vet ju vad som har hänt. Och småleenden bland handlarna, det vet vi också vad det beror på. För nu är det New York-börsen som gäller. Jag tror nog att Facebook-ledningen och storägarna, de får nog förvänta sig att betala en hel del för att komma in här och rädda sitt anseende, som en av handlarna uttryckte det. Hewlett Packard kom med en bättre rapport än väntat efter börsens stängning. Kursen gick upp drygt 6% som bäst. Trots att man ett par minuter senare förklarade att man tänker sparka 27 000 anställda. Och kursen fortsatte uppåt.